Ja, ska vi avsluta det här kapitlet med lite tillämpningar på derivata. Vi ska ta tre stycken olika uppgifter från boken. Börja med 2320. Och då får vi veta att antalet bakterier, N, som beror av tiden, T, i en odling kan beräknas med hjälp av en speciell formel som ser ut så där. Och T är tiden i timmar efter man startade. Och vad betyder det då att N prim 4 är lika med 126? Och då ska vi bena lite grann i det här. Primen betyder att det är derivata. Att det är någon slags förändring. Och då är frågan. T är lika med 4. Det betyder att vid 4 timmar. Vid tiden 4 timmar. Efter försökets början kanske man ska skriva också. Vad händer då? Då är det någonting som händer. Om derivatan är 126 plus 126, det betyder att plus betyder att det är någonting som ökar. Så då ökar det alltså med 126. Alltså ökar antalet bakterier med 126 stycken. Och så är det alltid per någon tidsenhet. Så per timme. Så bakterierna ökar med 126 stycken per timme när det har gått 4 timmar efter försökets början. Så ska man kunna förklara det här uttrycket. Det går säkert att skriva om lite grann också. Men det är ett sätt. 2322. Vi har temperaturen sommardag som vi kallar för T, som mäts i grader Celsius. Och X står för timmar efter midnatt. Och vi ska skriva ett uttryck för det första att klockan 7 är temperaturen 14 grader och för det andra att klockan 18 så sjunker temperaturen med 2 grader per timme. Första då är det temperaturen rakt av, så då betyder det då är det T. Och så sen i parentesen, vi skriver ju så här T parentes X och så någonting egentligen. I vårat fall nu så skrev vi skriva in en tid här efter midnatt. Och då har vi 7 timmar efter midnatt. Så T för 7 är vad då? Jo, den är ju 14. Därför att temperaturen är 14 grader 7 timmar efter midnatt. Så det har vi skrivit nu. B. Sjunker temperaturen. Nu är det någon förändring. Alltså har vi derivatan. Då gör vi en snuff där. Och då är frågan, vad ska stå i parentesen? Det ska stå antal timmar efter midnatt och då blir det ju 18. Och vad händer vid 18 timmar efter midnatt? Jo, temperaturen sjunker med 2 grader. Minus alltså eftersom det sjunker, det minskar. Och det minskar med 2 grader per timme. Så då har vi skrivit in att på att 7 timmar efter midnatt så är temperaturen 14 grader. 18 timmar efter midnatt så förändras temperaturen som så att den sjunker med 2 grader per timme. Och sista 23.25. Vi har en funktion f som ser ut så här. Fx är lika med x upphöjt till 2 minus 6. Vi ska beräkna f' för minus 2. Nu är det en lite svårare uppgift här. Och då skulle vi kunna använda oss av derivatans definition här. F' minus 2. Nej, förresten, vi gör så här att vi skriver in hur derivatan såg ut först. Den finns ju på formelblad också. Limes för h går mot 0 för fx plus h minus fx. Delat till h. I vårat fall. Där vi ska stoppa in minus 2. Så blir det ju alltså. Vi ska stoppa in minus 2 plus h först. I det här. Så vi har minus 2 plus h. Upphöjt till 2.
har vi tagit x2 minus 6 minus, och sen ska vi ta det där utan h. x2 minus 6. Så nu har vi gjort säljaren här. Delat till h. Och så ska vi förenkla kvadreringsregeln. Då får vi 4 minus 4h plus h2 minus 6 minus x2. Nej, x2, för jag skriver x2 där. Och inte säger ni någonting heller. Vi drar den lite mindre. Vi ska ju inte ha x, vi ska ha minus 2. Och då kan vi räkna ut istället. Vi behöver inte ha... Så. Minus 2 på 2 är 4. Och så byter vi tecken eftersom vi har minus framför en parentes. Och allt ska delas med h. Och här borde det gå att stryka lite saker. Plus 4, minus 4, minus 6, plus 6. Bort med dem. Så nu har vi minus 4h plus h2 delat till h. Och sen kommer det här vanliga tricket. Jag skulle säga vanliga tricket. I alla fall att vi bryter ut h. Minus 4 minus ska vara där plus h delat till h. Så vi kan stryka bort dem. Vi har minus 4 plus h. Och h går mot 0. Medför att vad då? Vi får minus 4. Så alltså har vi beräknat derivatan när x är minus 2 till minus 4. Det var A. Sen ska vi ta B. Då tar vi den här uppe. Ekvationen för tangenten. Ekvationen för tangenten ser alltid ut så här. En rät linje. Det vi har räknat ut här, derivatan minus 4, det betyder att när x-koordinaten är minus 2, den kan vi stoppa in där, då är lutningen minus 4, och det är ju k. Då kan vi stoppa in lutningen där. Y-koordinaten är också minus 2, får vi veta där borta. M vet vi inte däremot, så den ska vi ta reda på. Så vi har att minus 2 är lika med minus 4 gånger minus 2 är 8 plus m. Ta minus 8 på båda. Vi får minus 10 är lika med m. Då ska vi kunna skriva svaret att ekvationen för tangenten y är lika med minus 4x minus 10. Och så får vi svaret på b. Och här hade vi svaret på a. Så, det var lite tillämpningar på derivata.